Och då ska vi starta här. Får se om jag kan komma, starta och komma ur avspärrningen med benen i golv. 3, 2, 1, kör! Nämen! Ja, där stannar de också att hamna av en okänd anledning. Voi tar och knuffar ut och landar utan större problem. Det är ju... Ja, vi testar och startar med kontrollen och ser om den... Ja. Ja, den kör ju. Så vi får se om det går bättre den här omgången. Startar vi andra ronden. Det är alltså Void som leder med 1-0. Här är det 3, 2, 1, kör! Ja. Och där kom då Void och vinner andra ronden och tar då där med matchen. Ja. Ska vi se en match med den första ronden mellan Torus Landa och den okända roboten från Linköping. Då kör vi 3, 2, 1, kör! Ja. Ska jag programmera om den? Ja, vänta. Ja, du får gärna placera ut robotarna så att de är rättvända, eller vända från varandra. Era robotar. Ja, då ska vi ha alltså andra ronden. 3, 2, 1. Kör! Det blev alltså en repris utan första. 3, 2, 1, kör! Edvin verkar bete sig lite som en färja, men vi får se om någonting förändras. Fixar det, det gör det! Han har fastnat med magneterna. Det verkar ju som om Edvin kan komma till nu. Det var överraskande slut på den matchen. Så, då startar vi alltså andra ronden. 3. 2, 1, kör! Andra heter Sleipner och har också varit tävlat i Wien, men detta året. Ja, Void var även i Wien detta året. Och när jag pratar om Wien så pratar jag om Robot Challenge i Wien. Som går i den största robottävlingen, eller en av de största robottävlingarna i Europa som går varje år. Då i Wien. Och Void var tävlade förra året och kom då tvåa. Sleipner var i år och tävlade mot lite hårdare motstånd och kom då till slutspelet. Ja, och den var inte i samma skick som den är nu. Den var, den har förbättrats sen Wien. Så vi får se hur det blir här. 3, 2, 1, kör! Det verkar som att ja. Det verkar definitivt som att Benjamin här är lite rädd om sin andra robot, då han vill inte skada sin andra robot. Det är så mycket han tror på Sleipner då.
Ja, om båda är redo så startar vi då. Benjamin som tävlar mot sig själv. 3, 2, 1, kör! Herregud! Där ser han alltså med lite mer fart. Ja, då kör vi alltså Edvin mot CRF Void. 3, 2, 1, kör!